Vad är det om? Intersektionalitet ska bli någonting som alla vet, heter sången. Vänta då. Likadant från dag till dag, kapitalismen bara tar och tar. Allting följer två könsmönster från vårt rum vid öppna fönster. Intersektionalitet ska bli någonting som alla vet. Asadi och fokus. Oh, vi kämpar hårt emot alla normer som oss begränsar. Oh, vi krossar allt förtryck, det ska bort. Heteropatriarkapitalismen, den ska dö och falla. Vi bygger en ny värld på kärlek, mod, respekt och allt åt alla. Intersektionalitet ska bli någonting som alla vet. Asadi och fokus. Oh, vi kämpar hårt emot alla normer som oss begränsar. Oh, vi krossar allt förtryck, det ska bort. Wow.